2, 3, 4, 5. Och där släpper vi gänget och Blixt får en bra start. Ja, Oskar fick en väldigt dålig start. Ja. Ja. Han blev omkörd av flera där på Seandöbro. Men både Värn och Blixt, eller Blixt och Värn kom ju iväg fint. Yes. Så vi har de längst fram där. Vi ser, det blir lite stökigt där efteråt. Ja, lite långt där, men Blixt och Värn är rycker ifrån resten av fältet redan på startkurvan. Niklas Larsson och Janne Murvik följt av Oskar och 96, han fick nästan släpp här över NG. Ja. Så är Thomas Pihl också, nummer 78. Ja, fullt med bilar. Ja, det formar sig till kö upp mot tvånålen. Precis, tre i bredd går ju bra. Ja. Det går allt för fort. Precis, disciplinerat och... Ja. Ja, men mellan, trean och fyran är ju mer intressant. Ja, det är Niklas Larsson och Janne Murvik där... Ja. Och Murvik kör i den lite mindre modifierade varianten. Ja. De har ju försökt att dela upp Miaterna i lite olika delar då. Ja, just precis. Motor och växellådan. Ja, det är väl de försöker undvika och pilla för mycket. Mer inredning och sådär. Ja, just det. Ja, det och sen har vi ju dessutom nytt för året att vi, det finns en liten poängberäkning sen i åren också. Ja, just det. Precis så är det. Ja. Att 65-plussarna har en egen tabell. Ja. Men... Det är tätt på många ställen. Så det... Oh ja. Och det byts platser på överallt. Man ser här också att det är lite lätt släpp på sina ställen. Ja, det... Rätan spelar stor roll. Det är inte helt mycket grepp och då, då gäller det också att vara lite bekväm och åka med de där små släppen hela vägen. Ja. Och i Lotus är väl inte riktigt en riktigt erfaren för att åka bra i det här. Ja, med den mittmotorn, ja. Såg vi ju i föregående hit med Formel Fordarna, det syntes så mycket hur nervösa mittpolbilarna blir i det här vädret. Nu förändrar vi toppen. Ja. Men här har vi Janne Murvik, tar sig förbi Niklas Larsson. Ja. På tredje. Ja. Sen så har vi Oskar. Och... Ser här om den biten du når, vi kommer förbi eller inte. Raka. Ja. Många sådana. Par eller parallellåkning. Ja, det blir det. Ja, det var side by side in där, men som vanligt så är det bara en som kommer ut. Ja. Ja, det är ju svårt också att utmana en inbromsning i det här väglaget. Men. Ja, jo, det är så stor risk att det inte går så bra. Att man inte bromsar alls istället. Ja. Det är någon som var ute och körde i grusen där nere. Såg ut som han rörde på sig så han kom ut där igen. Ja. Ring Knutstorp of Road Experience. Ja. Mm. Har vi inget extra för? Nej. Ja, då har vi... Blix. Snart så inne för varvning. Ja. Med ett rejält bromsljus eller bakljus. Ja, ja. Jo. Det är sånt som tar i lite när det gäller både den avdelningen. Ja. Lars Olsson tror jag som försöker. Han har varit uppe några gånger och nosat, men ett ytterspår den här gången. Se hur det går. Se Blix och varvade innan, så, och det gör Värn också. Ja. Men det funkar grint. Ja. Det blir ju ändå lite. Ta det lite försiktigt eftersom man får alltid vara beredd på att det kan hända saker med den framför. Ja. Ja. Lyckas få upp den, men vi sa innan man får vara bekväm och köra med kast. Ja. Jo, det där är ju högst personligt vad man trivs med. Ja. Här har vi en omkörning längre ner i fältet också. Ja. Oj, hoppsan. Ja. Det blev ett hjulpar på insidan curbsen. Ja.
Men det är bra, kan man lägga det som en räls så håller den emot. Ja, jo, precis. Så länge det är en bärare med ett oljetråg som tar emot. Ja, just det. Ja. Ja. Om man då skulle lägga upp ett träningsprogram för att gilla och lära sig att köra blött, var skulle man börja då? Det gäller ju att helst inte ha så mycket hårda saker vid sidan om. Ja. Så här i Skåne så är ju... Det kanske inte finns några utmaningar, vi gör beheder, inte S och sådana saker, men det finns ju inte, det finns alltid saker att slå i. Men för det finns alltid förare som lyckas hitta det lilla brunnslocket som ligger 40 meter från asfalten. Ja. Nej, men... annars har vi ju Gelleråsen. Det kan man säkert göra om det är Roadsport A och B som kör, men nu är det Roadsport C allihop. Alltså, ja! Så då slipper du det, och det är starten. Nu var jag inne på fel. Alla iväg, tätt. Där var det tätt. Ja. Fler än 30 bilar till start, imponerande. Ja. Ja. 32, va? Ja. Tätt var det. Jag skulle säga bilar överallt, va? Ja. Men jag tror vi fick med oss alla runt här, och snart alla genom hårnålen också. De främsta på väg ner mot Liton. Så var det Oskar Jakobsson som var i ledning. Jag kan inte titta på startnumret. Jag tror att det var han. Jajamän, Oskar Jakobsson. Ska vi se om vår tidtagningsdator vaknar snart här. Niklas Larsson och Kristoffer Wern då? Ja. Ja, de tre främsta. Ja, de har tagit sig upp lite grann i fältet. Ja, det är tätt om andra, tredje, fjärde. Och vi har ett omkörningsförsök, men får ge sig där. Ja, och det är tätt på andra ställen också. Det är, ja, det är Erik Blix som är på hugget riktigt där. På fjärde plats. Ja. Ja. Men det är parallell, två spår överallt. Ja, precis. Känner jag mest sympati med dem som är längst bak. Där hade jag varit. Ja, jag tror jag hade varit där också. Ja, det är... Jag hade definitivt inte varit där Oskar Jakobsson är i varje fall. Nej. Han är i god ledning före Niklas Larsson. Och Erik Blix, va? Ja, just det. Kristoffer Wern, Erik Blix. Ja, Kristoffer Wern och Erik Blix, ja. Niklas halkat ner igen. Just det. Sen längre ner är det så mycket omkörningar så det går nästan inte att kommentera vem som kör om vem. Nu har Erik Blix kört om där. Jajamän, han har tagit två placeringar nu på det här varvet. Ja. Han är riktigt snabb, Erik Blix, det vet vi ju. Och så där så blir han nästan passerad. Jaha du, det är ett dött lopp upp mot hårnålen mellan Kristoffer Wern och Erik Blix. Ja. Nu är det frågan vem som kommer ur där, kan vi se det? Ja, det ser ut som Blix är före. Blix fortfarande före. Men det vet man inte hur det blir sen i 90 graden efter. Nej. Ja, vi ser när de går väg ner i Liton att Erik Blix var den vassare där. Ja, men Kristoffer hänger på bra. Han släpper inte det. Någon bil längre, men mer är det inte. Nej. Två rutinerade killar i klassen. Blix och Wern, så det här kan vi nog se fram emot ett spännande kamp dem emellan. Ja. Nu ska vi se nummer 82 här som letar anfallsvinkel. Ja, det är Anders Treff som försöker ta sig förbi Fredrik Nordlander. Ja, det är väl också en rutinerad förare, va? Anders Treff är ett namn vi känner igen sedan många år i den här klassen. Men jag tycker Erik Blix har lökat ut lite grann. Ja, han har gjort. Han börjar nog och vill försöka ta sig fram den ledande Oskar Jakobsson. Ja.
Och vad har vi kört? Eller vi ser så här. Ja, vi har kört hälften ungefär. 6 minuter kvar att gå. Ska vi se. Vi har hela bilen. Vad har vi? På väg ut ur sågelskurvan upp mot NGK. Ja. Oskar Jakobsson. Det är lite attacker långt ner i ledet, men det är spännande att se. Ja, Erik Blixt, han har ju smulat sönder den där fighten i varje fall. Ja. Har fått luckan ner till Kristoffer Wern. Alltså. Ja. Erik Blixt 2, Kristoffer Wern 3. Mm. Jag tror att Lotusen i loppet här lyckades plocka en placering. Ja. För att se om man kan behålla den hela varvet runt. Ja, jo, det har man gjort. Det ser jag. En till kanske, ja. På väg upp mot pålålen. Yes. Snyggt och tydligt. Ja, och det är alltså Pontus Fyr vi talar om här också. I den gula Lotus Elise. Den udda fågeln i Mazda-samlingen. Ja. Mellan 57 och 76 var det. Ja. Vem är det då? Och här går Lotusen ut och försöker ta sig förbi där. Ja, det ser det ut. Zoom går bra. Vi ser hur det ser ut efter sågljuskurvan. Vem är först? Gul eller silver? Gul. Oj. Ja. Bra. Fördel 4 säger vi då. Ja. Men det var väl det här som du pratade om igår, att mittmotorbil som är lite kanske vanskligare just i räta idag på torrt underlag. Kan du nyttja den kapaciteten hela vägen så. På ett annat sätt. Ja, så oj, har vi lite rallycross-slinga. Ja. Men det var en mörk Mazda. Ja. Man behöver inte nästan säga Mazda, för man kanske är påpeka om det skulle vara mörk, den enda Lotusen. Mörk bil. Ja. Här hade vi varvning och Wern och Blix före. Ja, och fortsatt så är det då Oskar Jakobsson före Blix, Kristoffer Wern, Niklas Larsson fortsatt på 4, Lars Olsson 5, Janne Urik 6, David Norberg 7, Petter Sonsson 8, 9, Thomas Bil 10, Anders Godan, Bertil Thorsson. Nu ska vi se, nej, nummer 93, läser jag fel här. Jag har fått tillägg för 20 start. Nummer 93, det är Pontus Fyr, det är vår Lotusåkare som har fått det. Ja. Ja, nu är det tätt här igen mot Ånålen. På flera håll. Ja. Flera grupper. Ja, och jag tror det var vår Lotusåkande Fyr där som har jagat i kapp nästa klunga av Mastor. Ja. Det finns många Miator att jaga. Ja, ungefär 2,5 minut kvar innan sista varv. Så vi har fortfarande lite att titta på. Yes. Ja, och här. Vi ser nummer 82 mot 78. Hur går det? Parallellt. Flera parallella kamper på baksträckan. Ja. Nej. Den blå 82:an höll undan för den gröna 78. Ja, sen har vi här startnummer 72 som stormar fram rätt bra här i sin gula bil. Startnummer 72 då, som är Fredrik Nordlander. Ja. Riktigt kul klugga där. Ja, det är två stycken klungor på va? Ja. Erik Blix och Wern. Wern något närmare. Ja, men inte nära, men något närmare.
sen är det rätt spännande där med Niklas Larsson och Lars Olsson också. Vilka nummer är det då? Vad har de för nummer nu måste jag läsa? Det är nummer 85 och 95. 85 och 95, ja. Som ligger då och slåss om en fjärde, femte plats. Ja, 85 och 95. Ja, det är den mörkgröna med vinge här. Just det. Som ligger före. Och så är det lite varvningar där som kan stöka till det. Men det gick fint där. Jajamän, disciplinerad racing överlag i det här hitet. Med tanke, de är ju ändå över 30 bilar. Så det är lite småtrångt på banan, men ändå är det så här långt välbefinnande fritt från tokigheter. Ledande 96. Nej. Jo då, det är sant. Jakobsson som leder. Oskar Jakobsson. Jag vet inte om han har någon korttillverkare att göra. Det är kanske inte helt säkert. Nej. Ja, och sen är det tätt ner här mellan ett par bilar längre ner i fältet längs start- och målrakan. Här är Erik Lix och Kristoffer Wern på väg upp mot 90-gradan, eller 110-gradan egentligen, upp mot H-nålen. Ja, just det. Eller hur man nu ska se det. Ja. Skarpare än vad man tror. Ja. Ibland är det skarpare än vad man vill också. Ja. Men det är ett bra omkörningstillfälle i den kurvan, och det har vi ju sett många exempel på. Ja. Och så är det tacksamt om man missar bromspunkten, för då går det ju en gammal rallycross-slinga rakt fram där. Ja. Men då går Oskar ut på sista varvet. Ja. Tätt följd höll jag på sig, men är följt av Erik och sen Erik Blix och Wern. Ja, Kristoffer Wern, ja, på tredje. Lite mera utspritt nu. Ja. Men det är fortfarande Lotus som är jagad och uppvaktad. Det är ett par andra bilar här som kamp här mellan 78 och 80 och 72 och 57. Ja. Och Lotus som gör var en kamp för att komma ikapp. Precis. Och sen, han tog en placering där igen. Ja. Sen har vi ju Hans Drangel som kämpar hårt också med Daniel Nyman. Vilka är det? Ska vi hitta numrerna på dem här. Den är lite handikappad av motljus på bildskärmen ska jag känna. Men här har vi Oskar som går i mål. Ja. Och sen kommer Erik Blix i mål och Kristoffer Wern som kom lite närmare på slutet. Men inte alls i position att kunna göra en attack. Nej. Här kommer 85. Jajamän, och då ska vi se, då var Thomas Pihl, va? Nej, den, nu är det jättekonstigt. Ja, det är det. Så, Lars Olsson är det givetvis. Jag komprimerade bort en massa namn här. Ja. Och så blir det Janne Murvik på femte, Niklas Larsson sjätte, sjunde Petter Sångberg, åttonde David Malmberg, nionde Anders Träff, tionde Thomas Pihl.